BAS Filip. Så vi får nog prata lite med, om vi kan få ta några ord med Maja istället. Han hade inte tid med mig, men det duger gott med dig. Jag får hoppas det. Grattis till det. Tusen hjärtligt tack. Vad stark och rejäl. Ja, riktigt rejäl häst är det. Han tål att gå. Han tål att gå, ja, och han steg undan väldigt lätt på upploppet. Ja, jag gjorde ett jättebra lopp. Det var verkligen bra. Nu ska du få ta dig tillbaka till stallbacken och fira grattis igen. Tack så mycket.